Och välkommen till helt ny video. I dagens video så kommer du få se mig spela med Kalasotto. Kalasotto, det är en sjukt bra Fortnite-spelare. Jag tror det här är den bästa spelaren som jag känner. Han streamar även på Twitch väldigt ofta, så jag tänker jag länkar hans Twitch-kanal ifall ni skulle vilja checka in den. Så tänker vi hoppa rakt in i video. Hela Salty Towers kommer vara tillbaka. Och här i mitten så kommer sakta Lootleg komma tillbaka. Ja, så kan det faktiskt vara. Jag tänkte bara på det när jag sagt med Gulle. Det är ju kungen av teorier. Man bara... teori. Ja. Alltså, jag sitter nog här och tittar på dina teorivideos. Nej, ända. Alltså, det, för att titta, jag orkar inte alltid... Du har den där. Mm. Nej, det har jag inte. No way. Jag kom in med dig, jag är lite rädd alltså. Välkommen. Tack. Let's go, Otto with the clutch. Som vanligt alltså. Let's go. Sju HP hade jag. Varför skulle du lira Dreamhack med? Jag har ingen aning alltså, jag får hitta någon typ sista minuten alltså. Jag och Gabbe, vi har så jävla frackat länge. Ja. Hoppas det här går vägen nu. För den här säsongen slutar mitt mål av $1000 earnings, alltså $600 till. Det är $700 till. Jag tror det kommer mycket mer så, alltså jag kallar det. Jag gillar den här metan. Ja. Och jag har världens grind feeling och corona ställer till med fotbollen, vilket som jag kommer att säga. Grind ännu mer. Ja. Och du har blivit så jävla bra på sistone, alltså det är insane alltså. Ett creative musik och dem. Det har jag kört. Det är god mechanics. Det är någon som måste bara till där. Ja. Ja, kom då. De får komma till oss. Var finns närmsta sån där gubbe? Här inne. Men då kommer de därifrån. Vi sitter och håller dem. Ja, men jag tror jag kan komma. Jag tror det finns alltså, ganska många ställen. Så jag vet inte riktigt, men där är den i slurp i alla fall. Ja, men den som blir targetad, det är väl den som är närmast? Ja, jag tror det. Då borde det vara... Jag tänker, då borde vi ens att... De har inte tagit ammo och sånt. Nej. När är det nästa turnering? Är det Dreamhack? Ja, 19:e. Blir det någon Winter Royale, tror du? Ja, faktiskt, jag tror det. Hoppas det blir lika bra som förra året, alltså. Bara den turen du kommer ha över, du kommer lätta över $1000 då. Ja. Därför då var det ju topp 2500 som en cash. Ja. Och du kommer ju komma lätt topp 500. Ja, inte lätt alltså. Jag tror ändå, om du inte chokar svinhårt, då tror jag du kommer lätt komma topp 500. Ja, mycket möjligt. Jag hoppas. Mm. Och vad var det? Det var ju typ $1200. Jag blev också tagit nu. Jag tror att han kanske går runt. För han var inte här inne nu. Jag tror han går runt faktiskt. Ja, det kan vara så. Jag vet inte var det här nere, jag blev på hit när. Jag tyckte jag såg någon bygga där alltså. Jag kan ha sett fel, men... Då skiter vi på honom. Ja. Ja, titta, det står, du säger det är som en svårighetsgrad eller så här threat grad där under. Uh-huh. Det står, du är bara på ettan så de är inte så långt ifrån. Eller då är de jättelångt ifrån, tror jag. Ja, okej. Ja, det är någon som har byggt där, kolla. Då var det nog det jag såg, då är de nog förmodligen kvar här. Ja. Men då är det byggnad här. Just det, jo, det här är Flash Factory tillbaka. Vänta, va? Ja. Oh my, no way, min tur, oh my god, streamen. Jag hade en... Ja, de har... Okej, jag tar det sen. Okej. Han spränger sig själv, vad gör han? Jag hinner pappa en big. 2 sekunder. What? Jag är toppen. Shit då på, oh my! Oh my! Ja, det där var det sjukaste jag gjort alltså i hela mitt liv. Nu håller jag dock på dömen. Jag killar en box. Han hoppar ner.
hittad. Och kan någon klippa det där? Kan någon klippa det där? Det var alltså det var det sjukaste jag gjort alltså. Vart är du första killen? Där uppe någonstans. Ja. Just det, jag tänkte säga va. Jag hade en teori. Det fanns ute på mappen förut, du vet de här små öarna som hade typ farit upp i luften, du vet. Ja. Det fanns en sån där det var typ ett litet museum med massa gamla bilder, så här Tomato Town bild, liksom en toalett på en av bilderna, det var en sån här klocka. Så från Clock Tower. Jag sa allt det här liksom, att jag trodde att det fanns med liksom, jag trodde att det skulle kunna komma tillbaka liksom till nya säsongen. Och allt det har liksom kommit tillbaka som var där. Det där är ändå ganska sjukt. What, kolla de här två, vänta, de här var inte så förut va? Den där färgen, kolla. Det har de gjort nu va? Oj. Ja. Okej, ska vi dra mot zonen kanske, eller? Ja. Ja, folk här. En stor fight. Jag vill typ komma upp här typ och fighta någon. Får ni fighta någon, vill jag fighta där uppe? Japp. Jag ska bli arena grinder den här seasonen. Jag ska få typ så här 30-40 000 är mitt mål. Alltså, strömmen hör eller? Du är inte frisk åt då. Ja, alltså förra säsongen då landade jag bara stark där i slutet. Jag och Ragnar, alltså vi gick back 3000 poäng på en kväll. Ja, oh, nice. Men då brydde jag mig inte, det var så ny säsong på typ 2 dagar. Ja. Jag var liksom high ground. Jag vill bara typ få en beam, typ tagga någon bara. Kolla där nere, kan det vara någon där? Jag tänkte också det, jag tror mig i så fall åkte hela vägen ner, typ hit bort eller något. Mm. För det där gammalt. Ska vi ta zipline över dit bort? Ja. Mot kätet typ. Det, varför är det typ stärkt? Vi satt oss här uppe. Ja. Det blir typ endgame i arena. Ja. Du gör shockwaves allt. Okej, okay, nice. Jag har RPG, 3 minus och 2 splash. Hur mycket rockets har du? 4. Nice, vi är ju god du och sedan långt tillbaka ändå. Kan någon mod ändra utrustningen subs i Twitch till 22 av 25? Alltså jag vill seriöst boxa in mig. Mm, det kan du väl. Ja, de här verkar ju, jag vet inte. Ja, vill de pusha? Nej, han hoppar ner, vi har jätte... Ja, han pushar. Ja. Nej, jag vet inte. Cracked, på bortre. Han som är där nere. RPG 40 på andra. Reload RPG. Oj, oh, bimma, jag kör själv. Han är det. Han är toppen. Okej, okay, jag chillar bara här uppe. Åh, oh, han dinkar mig. RPG mot den andra. What? Vänta, hur? Jag lägger pressure på honom vid dig. Okay. Snyggt. Kan du shaka tror du? Nej, han pushar, jag ser han. Han rampar upp mot dig. Jag kan inte bygga. Jag försöker komma. Kan du backa bakåt sen om du vill? Eller gå upp här eller något? Okej, jag är typ med dig nu. Jag kan ha den här killen. Ja, jag är med dig nu. Snyggt. Åh, den här Legendary P90, den gillar. Här ligger massa mats här. Ja, jättebra loot. Ja, vi har ett airdrop på bron här uppe om vi vill gå för det. Ja, vi kan göra. Det är folk där uppe till vänster dock. Ja. Det ligger jättemycket extra bruk där nere som vi kan ta. Ja. Nice.
kan springa ner och hämta den där bruken igen. Eller hur mycket bruk har du? 300. Ja, men då borde du nästan... Ja, det räcker tycker jag. Klara det så vi kan ha en bra position här typ. Jag har max metall också så att... Ja, jag behöver bara lite wood. Det är folk... Vänta, jag kanske kan få RPG när vi kommer close. Har du några skott? Jag har 2 stycken bara. Nej, inga rockets. Okej. Okay. Det skjuter inte än. Nej. Oh my god, no way. Du kan gå ganska mycket närmare. Nej, jag missade. Jag... Ah. Han springer kliva. De boxar sönder där nere. Jag har 2 stycken. Oh, han är i min box. Jag klarar mig. Jag kommer ut. Vänta, jag helst inte fighter de här är typ bra. Han dansar. De vill inte fight oss. Då skippar vi också det. Vi dör de här sen när vi får läge. Ja. För vi kommer bara griefa varandras game då. Mm. Bra call. Det är folk på andra sidan berget. Du ser på 260 vid trärampen. Det är en grabb där. Ja. Det är folk close 300. Den är vid träden. Du ser han. Ska vi beama? Ja, skjut. 1, 2, 3. Ja. Nej, nice timing. Jag tar 30. Han håller, akta. Du ser han på andra sidan berget. Vi är inte i zonen här. Ja, han håller med sniper. Nej, han är där uppe. Jo, vi är i zonen. Säker? Ja. Yes. Jag bara ber att jag ska streama det och köpa. Nu ser vi till bara försöka hålla height här. Ja. Så lär vi vinna. Kör 50 här borta. Kan du droppa, kan du splitta det metall så får du plocka upp resten. Cracked. Nice. Shit. Kanske jag får kvar borta. De blir beamade här. Stackarn. Ah. Det är som roterar där också, utan material. Nej, han hade visst material, men han bygger typ inget. Du hade dit här borta. Sätt dit. Döda. Jag vill snipa. Nej. Jag har splash. Ja, här. Du kommer stanna framför zonen. Alltså. Ja, jag går front. Det låter lite som en spifare. 118. Nej, 118 kan killa. Okej. Ska jag bygga head eller? Nej, det är rätt fel håll. Nej, jag vet inte. 50. Åh. Men ska jag bygga head eller inte? Jo, stå här, så står jag bak i. Kan droppa lite. Ska vi chilla dem och hålla mig? Okej, kan vi droppa nu? De måste droppa jättehårt. Men det är bouncepad här. Bouncepad du då, så bygger upp på andra hajtar. Exakt. Jag droppar lite efter dig. Bra. Cracked.
sniper här. Han försöker split för att ta height. Jag chillar. Han blir sender beamad där. Det är vi mot två, Jag har ingen mats alltså. Jag har mycket mats. Okej, jag kommer upp. Kan du droppa bara fyra? Tre builds. Ja. Han går fight, tror jag. Ta på. Här går jag. Nej. 50. Kraka. Snyggt. Han ramlar ner. Skulle vi kan bygga bara. Ja. De är splittade. Cracked. Ja, nu är de med varann. 20. No way. Jag såg honom inte ens. Nej, jag hade... Du kan inte hålla honom. Åh oh, nej, okej. Okay. Det här kommer inte sluta kryp för mig. Maja, men jag ska inte bli HS-sniped igen, okej? Okay? GG. Okay. Han var avslug, han hade 2 HP. Ja, det var my bad där alltså. Jag vet inte hur, jag tittade bort från skärmen en sekund. Gillade ni den här videon? Glöm då inte att titta in de här videorna som ni ser på skärmen just nu. Det är bara att klicka och titta.